Sverige är en av världens 10 största vapenproducenter. Och räknar vi per invånare så ligger vi på andra plats när det gäller vapenexport. Och den här vapenexporten sker till länder som bryter mot mänskliga rättigheter, länder som är i krig, länder som har inre väpnade konflikter och så vidare. De granatgevär som Martin och Alvin avrustade hösten 2008 används bland annat i Irakkriget, i Afghanistankriget och i Burma. Det var här då som har sagts 16 oktober 2008. Och det gick vi ut till industriområdet Svista där Saab Dynamics, som det numera heter, finns. En tillverkare Carl Gustav-gevär som skickas ut till många ställen i världen. Över 40 länder har nu tagit detta vapen. Och vi har en kampanj kring vapenexporten. Det var därför vi gick in dit. Visste ni något om vilka vapen som fanns inne på fabriken? Vi visste att de tillverkade just det här granatgeväret Carl Gustav. Och vi hade till och med sett ett pressmeddelande från Saab där de skrev att de hade fått en order på just Carl Gustav-geväret från USA till ett värde av 48 miljoner dollar. Jag tycker det är ett stort brott som vi gör i Sverige när man skickar de här vapnen. Det är särskilt problematiskt att skicka vapen till diktatur och människorättskränkare och där det redan sker krig. Det är också någonting som enligt riktlinjerna inte bör göras. Det står faktiskt att vi inte ska skicka, vi bör inte skicka till länder som är i krig och där det sker grovt omfattande krig på mänskliga rättigheter. Och ändå gör vi det år efter år i en allt större omfattning. Och då tycker jag att jag har ett ansvar till att gripa in och stoppa detta innan det sker.